Så vad har du tyckt om dagen? Är du nöjd över den? Jag är jättenöjd över den här dagen. Det känns så himla kul att vi äntligen har gjort det. Det känns skönt att vi har fått så fantastiskt fina berättelser. Att vi har haft politiker som har sagt bra saker. Vi har haft andra experter som har delat med sig. Så jag är mycket, mycket nöjd och också lite trött. Vi kommer summera vad som har hänt. Vi kommer se vad politikerna sa. Och så kommer vi ju följa upp. Har man sagt att man lovar någonting så måste vi ju följa upp och vara där. Finns det några frågor så ska vi samla upp det. Men också fortsätta hela tiden prata och lära oss ännu mer kring vad som behöver förändras. Så att vi vet inte allt, men vi lär oss hela tiden.